Välkomna till den stora multimeterguiden. För det finns inget mer spännande än att kasta ut ett flöte och kolla på hur det guppar lite först och sen bara se det störtdyka ner i djupet. Flötmete är nog någonting som alla svenskar har gjort någon gång i livet. Det är lätt och det är väldigt effektivt för att fånga mycket fisk. Man behöver inte vara någon expert på meta, men man kan ändå ha ett riktigt kul fiske. Med spinnfiske då fångar man mestadels predatorer, men med mete då kan man fånga de flesta arterna som simmar i svenska vatten. Och just flötesmete, det är någonting vi tycker är väldigt underskattat och att fler borde prova. Så jag och Tobbe, vi har satt ihop det ultimata multimeterkittet. I den här videon kommer vi gå igenom multimeter grundligt, exakt allting som ingår, hur man kommer använda sakerna och även kommer vi avsluta med lite spännande mete. För det här multimetet ingår det nappgaranti och då måste vi bevisa hur effektivt det är att meta. Har den Edvin? Stor! Stor! Är det stor? Stor! Oh. Det här multimeterkittet som jag har på ryggen, det är ett kit till alla som vill ha redigt bra saker till redigt bra priser, precis som oss smålänningar. Och Edvin, han designar ju många beten och sånt, och jag vill vara lika kreativ som honom. Och då tänkte jag, vad är jag bra på? Jo, jag är bra på meta. Jag har faktiskt vunnit SM i traditionellt mete, alltså man ska försöka fånga så många mötter och braxer och sånt som möjligt. Och jag har vunnit både lag och i individuellt flera gånger. Så ja, då tog jag fram det här kittet som passar nybörjare men även till den som vill vinna SM. Men som sagt, även om man är nybörjare så går det alldeles utmärkt att använda det här. För att när man får hem det här kittet så behöver man inte knyta en enda knut eller göra en enda justering, utan det bara att ta sakerna, kasta ut och börja dra massa fiskar. Om man köper alla saker löst som ingår i det här kittet kostar det 2400 kronor. Men om man köper hela multimeterkittet som ett kit kostar det bara 1495 kronor. Alltså över 60% rabatt. Och det skulle jag säga är ett riktigt Smålandskap. Jag måste säga det, Tobbe han är riktigt duktig på att ta fram sådana här meterkit. Det här kittet det är så bra så det levereras faktiskt med världens första nappgaranti. Du var alltså tillbaka pengarna om du inte lyckas få någon fisk. Det finns inte supermånga multimeterkit att få tag på, så det är verkligen först till kvarn som gäller. Så om du vill ha multimeter nu under sommaren, då är det att beställa som gäller, för att det kommer inte komma nya i lager förrän nästa år. Och som de två fiskenördar som jag och Edvin är, ska vi nu gå igenom det här multimeterkittet och visa exakt allt som ingår och även några hemliga knep och tips som man ska tänka på när man metar. Men ibland är man ute och fiskar i skogen, kanske i Norrland, och inte har någon täckning på mobilen, och då så kan man behöva ta reda på om man gör en viss knut eller vilken fiskart du har fångat eller någonting liknande. Och då finns det faktiskt en manual som medföljer det här multimeterkittet om du inte kan kolla på den här videon när du är ute och fiskar. Jag skulle nog ändå säga att metspö är det viktigaste att ha när man ska ut och flötesmeta. Så såklart ingår det ett 4 meters toppknutet metspö i det här kittet. Och det har satt fast i de här remmarna för att där blir det lite för slappt. Men här sitter den på bra mot ryggsäcken om man är ute och går i skogen eller cyklar för att komma till fiskeplatsen. Och det är stor skillnad mellan metspö och metspö. För det är säkert många som köper sådär billigt på en bensinmack. Men problemet med dem är att de är jättetunga att hålla även om de är ganska korta. Och jag vill ha saker i det här kittet som jag själv vill använda. Så det här är gjort av kolfiber och väger nästan ingenting. Man kan stå en hel dag och hålla det så här raklångt ut och fiska. Vare sig du är 4 eller 44 år och du blir inte trött i armarna. När man ska börja meta så tar man bara av den här ploppen och sen så tar fram spötoppen. Och på spötoppen finns det någonting som heter stonfo och den ser ut så här som man kan öppna. Och i den här stonfon där fäster man de redan färdigknutna tacklen när man ska börja meta.
Så här ser de ut, de här tacklerna som följer med. Det är ett med ett flöte på 2 gram och det andra med ett flöte på 3 gram. Här kan man ju tro att det här flötet väger 2 gram och det här 3 gram, men det är inte så, utan 2 gram, det betyder att flötet klarar av 2 gram vikt för att ligga perfekt när man fiskar. På tacklet med 2 grams flötet så är det en liten krok, en storlek 12, som är bra när man fiskar mindre fiskar såsom mörtar eller sarvar. Och på det större tacklet med 3 grams flötet, då är det en storlek 6, så det är en större krok som funkar bra vid abborrmete och sutare och de här lite större fiskarna, braxar. Och nu ska jag visa exakt alla delar i det här färdigknutna tacklet och hur man fäster det på den där stonfon som finns på överdelen av spöet. Första steget är att ta av den här vita pluppen. Och nu ska man få tag på spötopparna, och då är det viktigt att inte bara vända spöet, för då blir det kaos här. Utan du ska hålla 2 fingrar här nära när du vänder, så du fångar toppen på det viset och får bara ut den här stonfon. Längst ut på det färdigknutna tacklet finns en liten ögla, så den sätter jag bara här på stonfon och drar upp, och sen så fäster den genom att dra upp den här. Och då så åker inte linan av från toppen av spöet när det kommer en stor fisk och hugger. Och när man ska fälla ut spöet tar jag bara och släpper det här tacklet så det åker ner på marken. Och ett sånt här 4 meter spö har 4 stycken sektioner, och då är det viktigt att varje sektion verkligen sitter, så då får man dra ut lite extra här när man ser att det kommit en sån här på båda nedre och övre delen, och sen bara fortsätta och mata på. Och ta den sista här och dra åt, och nu sitter den. Och nu är det finurliga att det här flötet, kroken och linan har automatiskt släppt från den här vindan, så jag behöver inte själv mata ur all lina, utan nu kan jag bara börja fiska i stort sett. Längst upp på det här tacklet var det en ögla som satte fast i stonfon, så att tacklet sitter ihop med spöet. Och sen lina, det är 0,22 mm nylon, så man kan fighta riktigt stora fiskar utan att linan gav. Och på linan så sitter det ett flöte, och flöte finns i 500 000 miljarders olika modeller. Men jag har metat i så många år, och den här modellen har jag verkligen fastnat för. För toppen här, den är lite tjockare än många andra toppar, och det kallas stormflöte. Och det fungerar bra även om det blåser riktigt mycket, men även om det är vindstilla, för man vill ju verkligen se nappen. Och när man metar vill man justera djupet som man fiskar på, och det gör man genom att dra det här flötet uppåt eller neråt på linan. Och då tar man tag i linan här och drar den uppåt så den kommer närmare toppen för djupare, eller dra den neråt för att fiska grundare. Nedanför flötet på linan så har vi sänken här, och det är 2 olika sektioner. Här har vi stora klumpen och här har vi en litet sänke. Och den här sektionen plus den sektionen ska tillsammans väga 2 gram, alltså lika mycket som flötet. Och anledningen till att man har ett litet bly cirka 10 cm under den stora blyklumpen, det är att det gör det lättare att se de små nappen. Och längst ner på det här tacklet behöver man ha en liten krok för att kunna kroka alla stora drömfiskar. Men det är ju så, ibland när man fiskar sätter man ju kroken i botten, och då vill man inte bli av med flötet och sänken och allting. Och då har vi gjort så att det här kroken, den sitter på en liten tafs, och tafsen den är 0,20 mm tjock, alltså lite tunnare än huvudlinan. Så när man drar och sliter, då går tafsen av istället för allting annat, och då är det lätt att bara sätta på en ny tafs som faktiskt ingår. Och så här ser tafsarna ut. Det är 4 stycken av varje i både storlek 12 och storlek 6. Men det är inte det enda som ingår i den här lådan, utan det är även 20 stycken sådana här lösa krokar i de 2 olika storlekarna. Och sen är det många extra vikter här om man vill knyta nya tackel om man trasslar eller fastnar i botten. Sen är det även en sån här linspole med 0,22 mm nylon om man vill kanske göra nya tackel, kanske frilinetackel om man ska fiska bäcköring. Det räcker ju inte med ett fiskespö, en väska och sen så lite tackel för att åka ut och fiska, utan det behövs även lite små material och sånt. Och då har vi här en jojo-klipper som man kan dra ut, och sen så har man här uppe då till att klippa små linor med.
Och ibland så sker det att en fisk tar betet och sväljer halsen. Och då måste man såklart ha en liten spetstång som ser ut så här. Och den här lilla tången har du inte bara till att lossa krokar i fiskmunnar med, utan man bygger även tackel med den. I och med att en sån här flat spets använder man även den till att sätta fast sån här sänken på linan. Men det visar hur man gör lite senare. Och man behöver även bete och förvara betet till någonting. Så såklart ingår en sån här maskburk som är ventilerad så att maskarna eller maggoten eller vad man har där i inte dör när man fiskar. Och den öppnar man bara så här och kan stoppa ner lite maskar och sånt annat kul där i. Men som ni ser här så är min maskburk, den är tom. Och då kan man börja skaffa lite mask, och det ingår även sån här fin spade. Man kan använda till mormors pelargonier om hon ska hjälpa i trädgården, men även såklart att gräva upp maskar. Bäst då, det är att gå i komposter, men ibland kan det även gå runt så här i skogen och leta under stenar och sånt med. Jag har ju en sån här fin svart ryggsäck, men Edvin har en sån här lite grå, ja den är inte lite gråaktig, den är grå. Men det finns ju väldigt många funktioner här och den är lätt och smidig. Så jag tänker att Edvin här kan ju visa sin favoritfunktion på den här lilla smidiga ryggsäcken. Helt ärligt, den här väskan, den har så mycket olika funktioner så jag har liksom inte hunnit utforska allt än. Den har i princip fack överallt där man kan lägga olika saker, och det är spännen och det är kardborrar och det finns liksom obegränsat med grejer man kan hitta på med den här väskan. Vi kan börja med att gå igenom några av facken här. Längst bak här så har vi det största facket utav alla, och det är här man har sin låda då, så man har alla fiskesaker i till multimeter, extra tackel och allt som jag gick igenom precis. Får man även plats med lite andra saker, typ lite extra maggot och sånt där om man vill ha det. Och här finns ännu ett fack i facket. Och vidare till fack nummer 2 här som ligger precis utanför innefacket, alltså mellanfacket bakom det yttersta facket. Nu blir det så mycket fack här så det är svårt att hålla koll på. Men här kan man ha en extra rem till väskan om man vill ha väskan på lite olika sätt. Jag har lite myggmedel och ja, man kan ha lite vad man vill där. Det är ett bra fack. Längst ut här närmast spöet har vi det minsta facket som man kan stänga, och här brukar jag förvara typ så här plånbok och nycklar och sånt. Det är perfekt att ha dem lite säkert där. Om man typ trillar i sumpen och sånt så är det bra. Som ni såg innan så låg det en extra rem här. Jag tänkte jag skulle ta och visa vad den kan vara bra till för någonting. Då börjar man med att ta ut spöet så här. Sen hakar man i den här kabinhaken i den öglan. Och sen den andra kabinhakan i den andra öglan som sitter längst upp, så hänger man den så här. Får man en till rem på sidan, och då kan man ha den när man står och fiskar så här. Så är man i närheten till alla de här grejerna man behöver när man fiskar. Då kan man även flytta maskburken. Ha den så här. Känner mig lite som en sån här GB glasskubbe nu, men det är liksom bra grejer. Så kan jag stå så här, byta mask när jag står och fiskar så här. Plocka upp en ny mask. Ja, inte äta upp den kanske, men sätta den på kroken. Bra tips. När man har nyttjat multimeter till max och dragit massa stora fiskar, då har man ju drickafacket nära till hands här under väskan. Då bara petar man upp sin dricka och kan svalka sig i massa vatten. Smidigt ska det vara. Jag får en gammalt vatten. Som ni ser där bak på min ryggsäck så är det flera olika färger som skimrar fint så här i solen. Och skaffar man en sån här multimeter-kit så kan man, beroende på hur stora fiskar man fångar, faktiskt få sina egna sån här skimrande marken. Det finns 3 olika valörer: brons, silver och guld. Och det finns 10 olika fiskarter man kan fiska efter. Och kommer de här fiskarterna över en viss längd så får man antingen brons då, om den är ganska liten, silver om den är medelstor och guld om den är en riktig baddare. Och alla de där arterna och vikterna står det mer information om i det där häftet. Och lyckas man med att fånga en tillräckligt lång fisk för att få en sån där pin, så kan man även få ett sånt här diplom hemskickat till sig signerat av både mig och Edvin. Och för att få ett sånt här diplom samt en pin går man in på vår hemsida kanalgratis.se/fångst. Länk även i beskrivningen till den adressen.
Och 10 kronor av varje pin som blir beställd kommer skänkas till fiskevård. Vi kommer snacka mer om det senare i vår lucköppning som vi har varje jul där. Men det är också så att det finns en del som fuskar. Så tänk på när ni fångar en tillräckligt stor fisk att det måste mätas mot vår mätbräda som ingår i det här kittet. Och sen skickas in en bild på det när fisken verkligen ligger mot brädan. Och förhoppningsvis kommer jag och Edvin få en stor fisk lite senare nu. Vi ska strax börja mäta och då kommer vi visa exakt hur man ska fota och sen skicka in. Helt ärligt så är jag grymt nöjd hur bra det här kittet blev. Alltså Tobbe, han kan ibland. Jag har ju varit med på ett litet hörn, men det är ändå han som är meterproffset av oss. Och lämnar man nappgaranti i hela världen, då måste man ju också bevisa att det är nappgaranti i hela världen. Så vi har en fin å här bakom oss där det finns många nya fiskarter, bland annat färna som inte jag har fångat än. Så den pinnen, den vill jag verkligen ha. Det är dags att försöka fånga en färna. Det här ser inte fy skam ut. Väldigt fin sommarkväll här. Ån rinner och här så blir det lite bakvatten och lite djupare. Så det är lite mer lugnt här och det gillar fisken att stå. Då kan man få lite fler på samma ställe. Det är lite näckrosor, det är lite vass runt om och det bara känns hett här. Men tanken är att den här ån, den är väldigt bra att mäska. Och mäsk det är när man kastar ut lite fiskmat för att locka in sig fisken till platsen. Men då är man still på samma ställe hela tiden. Imorgon är tanken att vi ska gå runt lite mer med våra ryggsäckar och söka av mer. Men ikväll, ja, då blir det verkligen att nöta i det här bakvattnet. Finns chans på riktigt många olika fiskarter här. Som sagt, färna, det sa jag tidigare, så kan man få brax, man kan få mört, man kan få sarv och abborre. Det är liksom det rimligaste arterna man kan få. Men jag ser att det redan vakar lite på ytan här innan vi ens har slängt i mäsk, så att det ser lovande ut. Mäsk, det finns att köpa i de flesta fiskebutikerna och det är i stort sett ströbröd med lite kakdeg och sånt som är strimlat eller så här mald. Och sen så blir det en sån här slags, ja, jag kan säga ströbrödsblandning som luktar väldigt mycket och verkligen attraherar fisken till platsen. För att få lite extra attraktion så häller jag i lite majs i den här ströbrödskakblandningen också. Sen tyckte jag att det där mäsket var lite för torrt, så jag kommer hälla lite vatten så att man kan krama ungefär apelsinstora bollar. Och blanda runt ordentligt. Jag tycker om att göra en grundmäskning när man kastar ut typ 5-6 apelsinstora bollar så att man får in fisken, och sen under tiden man fiskar så tar man och kastar ut lite mindre så att man underhållsmäskar. Gäller det att ha tungan rätt i mun och kasta ut på exakt rätt plats, för man vill inte mäska på ett ställe man inte kommer fiska på. Mitt i prick. Nu när Tobbe har gjort det mesta av jobbet här så kan jag börja rigga upp mina grejer här, så kan jag direkt börja kasta ut när han är klar. Så ja, kommer jag få första fisken, det vet ju alla. Smidigt med sån här stomfotopp här. Riggar man upp tacklet på typ 2 sekunder. Man kan ju fiska med betet både precis under ytan men även nära botten. Och jag tycker oftast de stora fiskarna, de går nära botten, och jag vill fånga en sån där guldnål ikväll. Så då, jag har varit där tidigare och då tror jag att det var cirka 1,5 meter här. Så det är bara för mig att dra upp flötet. Jag är sugen att börja med maggot, för det tycker jag alltid brukar fungera. Så tar jag bara en röd här till att börja med. Som ni ser har maggoten 2 ögon eller 2 prickar där. Så då tar jag bara nålen eller kroken och trär mellan där, för då lever de som längst och sprattlar som mest. Och jag tycker om att köra 2-3 maggotar, så det här blir en röd-vit maggotansamling. Så om det kan leverera första fisken. Maggotansamling, det kan vara bra när man ska dra bara lite snabba fiskar sådär. Men ska man få pins, alltså guld och silver och sånt där, sånt som Tobbe inte har så mycket på sin väska än, då kör man ju med mask såklart. Helst egengrävd, men man får ta det man har. Kolla vad fint den lägger sig på kroken här. Nej, det gick av! Ja, skitsamma, nu kommer jag få en stor ändå. Då sätter vi igång multimetret, Edvin. Låt oss fånga lite nålar. Ja! Har du fått något än? Jag har fått något, vi kör precis jämt. Jag har den! Nej! Du hade... Jo, jag hade den! Ja! Ja, jag hade den. Oh! Jag har! Och det drar ju. Jag
Han har fiskat i typ 0,1. Ja. Nej men vad är det? Skotta! Nej, jag tappade på golvet. Golvet! Ja, om vi var typ och fiskade i en studio Tobbe, men det är vi ju inte nu. Det är ju sumpa och lera och skit. Ja, jag fick en mört. Det roliga var att vi fick 2 stycken olika arter också. På typ 1 sekund på ett ställe. Det här är ju då en löja och den ger tyvärr inga pins för att den är inte med bland de där 10 fiskarna som man får pins för då. Så den här släpper vi bara tillbaka och sen ska vi se hur stor Edvins smött är då, om man kan få en nål för den där. Som den glassgubbe man är står man redo här med väskan på magen. Kolla här vad smidigt. Måttbandet här får Tobbe blöta ner det. Blöter vi för det är viktigt att inte skada slämskicket. Kan vi läsa här i häftet att mött så är bronsnål 15 cm, silver är 20 cm och guld är 25 cm. Skulle säga att det här är på håret. Det kan vara en bronsmört, men ja, vi får se. Är det någon nål, Edvin? Ja, det är det. Det är nål Tobbe. Den är 17 cm. 17 är den. Det är 17 också att Edvin skulle få första mötten som till och med var en bronsnål. Men vill man ha en nål då så tar man fram sin mobil och sen så tar man ett kort nu då när det ligger mot måttbrädan. Så är det viktigt att huvudet ligger mot den här brädan här framme för då blir måttet rätt. Yes! Silverpinn! Brons! Nu blev man ju riktigt glad här. Få en bronsmört efter seriöst 1 sekunds fiske med multimeter. Det är roligt. Nu är det bara att gå in på kanalgratis.se/fångst och anmäla den så att jag kan få min bronspinn. Ska vi se om jag också kan få en sån där fin mött. Alltså det hugger. Ja, där har jag en. Ja, nej men det är ju svårt det här egentligen. Man kastar ut, väntar 5 sekunder och sen så får man en liten mötta jäkel. Men den här är nog alldeles för liten, ser jag redan nu, så den slänger jag tillbaka. Jag tyckte bara om massa småfisk som tog min maggot så jag ska testa majs. Det brukar leverera större fiskar. Igen då Edvin. Ja. Jag tror masken kommer leverera en stor brax nu. Jag har den. Jag såg ditt flöte började gå i sidled så. Du har också en. Oj! Stor! Stor! Vad är det, en bralla? Jag vet inte, den är stor! Jag kommer med hoven Edvin. Det är en brax! Oj oj oj. Det är en brax! Det kan vara en pin. Det där är ju pinn! Lätt att det är pinn! Är det plockepinn? Nej, det är ja! Du plockade brax, inte pinn! Yes! Men du får en pin. Härligt Tobbe, jag vet inte riktigt vad det är. Jag ska kolla i häftet vad brons är, men den är ju fin. För det var första braxen på multimeter och det var jättekul var det faktiskt. Så mycket som den drog. Kollar vi här i häftet och brax är brons 30, silver 40 och guld 50 cm. Och jag tror nog att det är en bronsbralle. Och i och med att jag är så snabb på att ta mina pinnfiskar så behöver jag inte ens blöta den här. Den är fortfarande blöt sen mörten. Så det är bara att mäta. Jag tror det är guld. Alltså om man tittar på färgen så är den lite guldig faktiskt. Men du? Nej, 39 centimeter Edvin! Silver är där! Det är så nära! Ja, men det är inte silver utan det är en brons. Men det är 2 fiskar och 2 pins. Det går bra för mig idag. Jag trodde nästan att jag var bra på att fiska och nu vet jag det liksom. Kolla vad vackert. Fin sommarkväll. Riktigt fin brax. Toppknutet metspö. Ja, det blir inte mycket bättre. Det blir det inte. Kolla vad vackert. Hej då! Han stack som en avlöning. Åh, stor! Tobbe har stor! Stor! Det går! Nej! Man måste hålla uppe spöet. Stor bralle! Stor bralle! Hoven kommer Tobbe! Nej men, den är utanför vassen! Nej! Jag når inte så långt. Nej. Det är nej! Det var nära ögat att tafsen gick. Du är duktig. Edvin! Jag är med! Tar du den? Den där var inte... Den där är guld. Jag vet den är stor alltså Tobbe! Den kan vara guld. Ja, den är skitfin! Det säger jag stor. Alltså de där brallarna, de drar mycket mer än man tror. Ja, du höll ju på att flyga i typ 10 gånger. Jag fick ju hålla i dig. Eller ja, nej jag gjorde inte det, men jag kunde ha gjort det. Den där är ju verkligen inte liten. Den här vill jag se hur lång den är. Man ser att det här är en brax genom att den har en sån här sugmun. För den går runt på botten och dammsuger all kakdeg som var i mäsket.
de är dassiga ibland. Ja, men de är ju dasslock också, så det är inte konstigt. Det är en riktigt fin brax för att vara en sån här liten å, måste jag ändå säga. Jag tror tyvärr inte att det är guld. Jag tror den är typ precis under. Men det finns väl inget annat att göra nu än att se om det har lett mig till guldet. På med den här. Nej, ingen guld. Men det var du ändå inte värd, så det gör inget. 47. Jo, det var du faktiskt. 47, men ändå. Silverbrax är jag ändå väldigt nöjd över. Så fram med kameran igen och ta kort och sen skicka in till oss på Kanal Gratis. Jag hjälper Tobbe att släppa i den här för jag är så snäll kompis. Nu ska han få simma hem igen. Dasslocket, gulddasslock. Nej, det var ju inte det. Silverdasslocket. Hej då. Oj, vad pigg var den. Oj, vad stack. Och sådana där stora braxar, de äter mycket sådana mäsk och majs som man kastat ut. Så nu gäller det underhållsmäsk. Alltså ut med en till boll. Mitt i prick igen. Det här är ett säkert tecken på att man har fått en fin brax. Då är det slem liksom så här 20-15 cm upp på linan. Såna här äckliga slemklumpar från dasslock. Då vet man, då är man het. Jag har den! Tobbe, akta! Ja. Har du den, Edvin? Stor! Är det stor? Stor! Vad är det? Alltså, vad är det? Det är någon bralle. En brax till! Jäklar vad den drar! Det här är så kul på 4 meter spö för de fightar så mycket. Så det är helt galna fighter och de ger sig inte! Det var stört spöböj konstant. Vill du ha hov, Edvin, eller ska vi? Jag vet. Ja, nej. Det är ju ingen guldbrax. Det är ju en sån brax jag fick innan. Så den är fin, men jag kan nog ta den, tror jag. Kom till pappa! Upp till bevis här. Kom igen nu, var lång. Yes! Silverpinn! Ännu en silverbrax och jag är väldigt glad nu. Alltså det kunde inte ha slutat bättre den här kvällen. Men det börjar ju bli nästan mörkt nu. Så jag vet inte. Jag tror vi får åka hem, Tobbe, och sen komma tillbaka imorgon. Inte hit, men till andra ställen. Det var ju kul att få några silverbraxar så här på kvällskvisten. Men imorgon då kommer vi gå efter lite andra arter så att vi kan få några nya pins att sätta på vår fina ryggsäck. Men när man tar upp sånt här spö så är det lite speciellt man ska tänka på. Och det här är en instruktionsvideo. Så jag tänker att jag visar hur man fäller upp det här tacklet och spöt. Tar man fram sin vinda igen och sätter kroken på den här stången. Alltså inte längst upp utan den som är nummer 2. Vinder man bara upp den här reven på vindan och fortsätter. Och nu så har det liksom tagit stopp här. Då tar man och fäller ihop sektionen. Och då så är det lite mer lina man kan veva på tacklet. Och sen så bara fortsätta så tills allting är uppvirat. Skjuter vi ner stånfon och trär ut linan. Tar man den här vita ploppen och låser linan så att inte den vecklar ut sig av sig själv och det blir trassel. Om jag ska vara ärlig så har jag svårt att slita mig. Det är så kul det här när det hugger så mycket fina braxar och man bara drillar dem och det är kul. Men vi måste åka hem nu faktiskt. Nya äventyr imorgon. Har vi kommit fram här till en liten göl mitt ute i skogen. Och den här gölen har jag, Edvin, aldrig fiskat. Så det är lite intressant så här att gå runt i de här små gölarna och se vad det faktiskt är för arter som simmar här. Och igår så kastade vi ut fiskmäsk och stannade på ett ställe. Men idag ska det bli lite mer aktivt fiske. Och sen ska vi se var den här sjön som det hetast och fiska på. Det är ju typ halva grejen med det här multimeterkittet, att det är så smidigt att ha på sig. Det är bara den här väskan och grejerna här liksom. Nu har man allt, så kan man bara gå och fiska hur långt som helst. Sätter vi på den på stånfon här och jag är riktigt taggad. Det vakade faktiskt nu också. Jag är riktigt taggad på att börja fiska här. Det är så kul när man inte riktigt vet vad som finns och går runt och utforskar så här. När man fightar stora fiskar på det här multimetret så kan de ibland, som igår, gå in i lite näckrosor och vass och sånt. Och då gäller det att kolla på den här tafsen och se så den inte är uppköttad. Och jag känner här att den är lite uppköttad så jag får nog byta tafs. Tafsen sitter ihop med huvudlinan genom en ögle-knut. Så har man tur ibland så kan man bara trycka så här och det gick bra nu. Så kan man ögla ur dem ur varandra. Här har vi då det här paketet med 4-pack
storlek 12-krokar som är redan färdigknutna. Och här vet jag inte riktigt vad som simmar. Och då tycker jag att en sån här 12, den är alltid det säkraste kortet. Plockar bara ut den från förpackningen här. Tror jag att jag fick ut en liten krok här. Och det här är ju jättelätt som jag sa innan. Bara ögla till ögla. Har vi öglan från huvudlinan där. Trär jag igenom kroken. Och sen trär jag igenom kroken genom öglan som är på själva tafsen också. Så blir det ögla knut. Så nu är jag redo att köra igen. Och jag tycker sådana här smågölar brukar ofta vara ganska fina abborrar i. Kan även vara brax, uter och allt möjligt. Så jag vill nog testa mask. Trä igenom kroken här 2 gånger. Och sen så en 3:e gång. Så att den är ganska mycket som är utanför här. Och sen är det jätteviktigt att krokspetsen syns. Annars är det typ omöjligt att kroka fisken. Jag skulle säga att det finns 3 olika sätt att kasta ut ett sånt här metertackel. Och det första, det är att hålla spöet väldigt långt ner så här med min hand. Sen bara släpper jag masken och snattar ut den. För då kommer den som längst. Men det här kan vara ganska svårt om man behöver öva på det lite. Och sen så kan det här vara lite jobbigt också om det blåser mycket. Och då finns det ett annat knep. Men jag visar det här en gång till. Håll masken, håll ut den och sen så bara snatta till så att den flyger ut. Och sätt nummer 2, den använder jag när det blåser mycket. Och då så tar man masken bakom sig. Och så bara svingar man allting över huvudet sådär. Men som sagt, viktigt att det inte är några träd bakom. Eller att till exempel någon kompis som Edvin står där. För då får han kroken i huvudet. Och sista sättet att kasta ut flötet, det är om det är mycket träd och sånt över den. Och man inte kan ta över huvudet utan måste typ snurra runt. Och då bara släpper den åt sidan. Och så typ snattar ut den fast sidleds. Och det kan ibland ta lite tid att lära sig. Men det är bara ut och meta mycket. Så kan man fixa det. Och jag hade fisk. Jag har den. Nej, jag missade den. Men det hugger på direkten här. Jag skulle bara visa hur man kastar ut och så hugger det. Det här känns som en bra göl. Det är få saker som slår den här spänningen. Kasta i ett metspö, en helt ny göl. Där. Jag fick en. Första fisken i den här lilla gölen är en borre. Men den har jag faktiskt redan guld på. Och dessutom den här är inte ens en sån här pinnfisk. Den är alldeles för liten. Men det är kul att vi spräckte nollan här. Men den här är inte jättemycket att hänga i julgranen. Så jag släpper tillbaka den. Och sen så fortsätter vi gå här och söka av. För jag tror att det finns någon större fisk än den här borren i den här gölen. Men om man nu skulle vilja hänga en abborre i julgranen är det ju ganska bra size ändå. För är den för stor så tynger det ju ner grenen så mycket. Så kommer man komma ner på julaftonsmorgon så ligger en abborre på golvet liksom. Det vill man inte heller. Jag har den. Jag fick en. Nej, det var en stor. Finns det en så kanske det finns fler. Jag kommer till dig nu så kör vi team. Och du har den på, jag har på något här. Har du det? Ja, du har ju! Nej, missa. Det är bra här. Ja. Har du hittat dem nu kanske? Men var tyst i den. Okej. Och jag har på den igen. Där, jag har den. Stor. Och där prata nu. Den abborre. Du sa ju var tyst, så jag har inte sagt någonting. Ja, men jag tänkte det skulle vara tyst så att jag kunde fånga fisk. Ja, men nu har du fått den så. Way! Men det här var inte en abborre som jag förlorade innan. Var det inte det? Nej, jag tror det var en stor mött. Det hade man velat ha en. Men en abborre. Och den här kan man nog nästan hänga i granen. Abborre brukar svälja ganska mycket. Och då är det bra att ta fram sin sån här tång och kroka av dem. Där ja. Bara i med den här lilla saken och sen så ser vi om vi kan få några fler fiskar den här gölen. För jag tycker det är himla kul att utforska nya ställen. Nu! Jag fick en! Det verkar vara mycket små borrar i den här gölen. Men det är i alla fall kul att det nappar liksom, att det händer någonting. Fisk får man. Nu kommer ju de här tacklerna med multimetet färdiga att börja fiska med. Men om man kanske sätter den i träd eller sätter den i botten och vill knyta ett nytt tackel, så ska jag visa hur man fäster de här små extra vikterna som följer med. Då vrider man på den här fiffiga saken så kan man välja vilken av vikterna man vill plocka ut. Så vi kan ta en på 0,2 gram här. Så nu tar vi fram den här smidiga tången man kan ha på väskan. Så placerar man blyvikten.
med skåran rakt framåt på tången så det sitter något sånt där ungefär. Sen tar man linan och så trär man in den i skåran här och klämmer till lite försiktigt. Inte hårt alls utan helt lagom. Man kan ju tro att ju hårdare man klämmer med tången ju hårdare fastnar sänket. Men så är det inte. Ju hårdare du trycker ju mer platt och uttöjt blir det så det kommer trilla av. Så bara lite lätt där. Så nu sitter den ganska bra där. Alldeles tillräckligt hårt. Vi har kört med mask nu och försökt få en stor. Men det hade ju också varit kul att se om det finns någon annan art än abborre här. Och då tycker jag ibland att sån här maggot kan vara bättre. Och då har jag satt röd, vit, röd här på min krok. Och det är en riktigt bra blandning som jag kallar polka. Som jag brukar använda till att fånga mött med. Nu är vi team maggot här. Vi ska ju prova lyckan. Får se, kanske en stor skillnad på maggot och mask. Vet man inte. Jo, jag har pil faktiskt direkt. Men det är... Ja, jag har direkt det! En mört! Vi fick en ny art! Byta bete kan vara underskattat. Kan det komma mört och sånt där och säkert annat med. Vi vet ju inte. Åh, Tobbe, du har med! Nej, jag missade. Sjukt. Smäller på fina små mörtar. Kolla. Här är en gädda vill äta upp det tror jag. Men den ska få gå tillbaka. Och hoppas inte att en gädda äter upp den för den var fin. Och jag har den också! Jag har den med! Men den här var inte bättre, den var inte heller någonting att hänga i julgranen. Det är verkligen så att olika fiskarter tycker om olika beten. Så testa runt majs, maggot, mask, ja allt möjligt. Men han får gå tillbaka och sen så känner jag mig ändå ganska nöjd med den här gölen nu. Åh, jag har den! Jag har den! Jag fick också mörtrace här. Jag känner mig också ganska nöjd nu faktiskt med att utforska den här lilla gölen. Det var kul! Både mört och abborre. 2 arter liksom och brax och grejer också igår. Så det här var kul. Som sagt, vill ni stötta oss så vi kan göra fler fiskefilmer och vi själva har sånt här multimeterkit så finns de att köpa på vår hemsida. Länk finns i beskrivningen. Och glöm inte heller att alla saker i det här multimeterkittet kan köpas separat. För till exempel om ett tackle går sönder och ni inte orkar knyta själva, ja då finns det att köpa också på vår hemsida. Vi har planerat massa med spännande metervideor nu under hela sommaren. Så lämna en like på den här videon och kommentera vilken art vi ska satsa på nästa gång så hörs vi. Tja!